snabb uppdatering inom mitt batteri dör för jag har glömt att ladda kameran. Välkomna till vlogmas dag 22. Visdomstanden slash tandköttet gör fortfarande riktigt jävla ont. Jag har fortfarande jättesvårt att äta. Det går att äta, men det gör väldigt, väldigt ont. Det känns inte som att det blir bättre, för det känns som att den är på samma nivå. Men nu, jag har faktiskt lite bråttom. Jag har typ alltid bråttom när jag startar vloggen, känns det som nästan. Jag ska nämligen alldeles strax, alltså typ om bara någon minut, ha ett möte tillsammans med, ja, det kan jag ju inte direkt säga. Vi ska ha ett Skype-möte i alla fall angående det som händer 2018. Jag är så sjukt taggad. Mm. Nej, precis. Men kunde inte alls, va? Jag har precis kommit till mitt kontor nu. Jag satt i det där mötet i ungefär 2 timmar. Jag ska packa lite ordrar och sånt så att jag hinner skicka iväg det. Så förhoppningsvis kommer de här ordrarna komma fram innan jul. Men som sagt, jag sa åt er tidigare att typ förra veckan se till att beställa för att vara helt säker att det kommer fram innan jul. För Postnord och sånt, de har ju fullt upp nu. Så jag ska ta och packa lite ordrar nu. Sen ska jag göra min bokföring till mitt företag. Sen så åker vi iväg och skickar allting. Och sen, när vi kommer hem igen, så ska jag berätta en sjukt stor grej. Så sitt kvar, för det vill ni absolut inte missa. Oh. Nu är det någon som har glömt att jag är kvar. Det är lite jobbigt att det är så långt till närmsta lysknapp. Sådär. Eftersom alla har så här egna kontor här så är det lite svårt att veta om folk är kvar. Så det står en lapp att det är mycket bättre att man släcker och låser än att man låter kontoret vara öppet. Sådär. Hej, vad sitter du här i hallen och väntar på? Gustav. Hej, bubis. Hej. Då är man återigen nere i det här otroligt stökiga förrådet. Alltså, man kommer liksom inte in. Det är stopp här. Det är fullt med saker på marken. Jag kommer inte ens komma in dit i hörnan dit jag ska. Jag ska alldeles strax berätta för er vad det är jag ska berätta. Det som jag har pratat om idag. Eller vänta. Jag kom ju precis på nu att ni har ju redan sett titeln. Ni vet ju redan vad det står i den här videon. Ibland glömmer man verkligen bort sånt där. Jag ska flytta i alla fall. Yes! Finally! Så jag är, det är därför jag är nere här i källaren och ska hämta mina flyttkartonger. Ni som har följt mig länge, ni vet att jag redan har flyttat 2 gånger. Första gången så flyttade jag till London, vilket var jättekul. Men jag flyttade hem därifrån sen för att dels så är det väldigt dyrt. Det är otroligt skitigt och äckligt. Jag mådde bara inte bra där helt enkelt. Så jag flyttade hem igen och då flyttade jag hem till min mamma. Sen fick jag tag i en andrahandslägenhet och flyttade då till den. Sen så bodde jag där, det var inte alls länge, 3 månader. Och efter det så dog ju min dåvarande pojkvän Henrik. Och jag klarade inte av att bo ensam då för att jag var så himla ledsen och ville på riktigt dö. Så jag kände att det är nog bäst att jag flyttar hem till mamma igen. Och ända sedan dess så har jag liksom bott hemma hos morsan. Det har gått nu typ lite mer än 1 år. 1 år och 2 månader kanske. Men nu äntligen ska jag flytta hemifrån igen. Och förmodligen blir det här sista gången. Jag hoppas inte att jag kommer behöva flytta tillbaka till morsan igen. Utan fungerar inte den här flytten, då får jag helt enkelt hitta något annat ställe att flytta till. Ni som är äldre, ni som har kollat bostadsmarknaden, det är helt sjuka priser. Alltså det är helt sjukt. Det är så svårt att få tag i boende. Så ja, man får se vad som händer helt enkelt. Kunna ta mig in på något sätt. Jag måste ställa ut saker. Det här var också rätt. Adventssaker och jullysning. Vi ställer ut här. Nu har vi kommit in hit i alla fall. Då ska vi ta ut den här. Och den här får jag vara försiktig med. För i den här så står det Moas kökssaker. Och här ligger det förmodligen glas och porslin och... Ah! Jag hatar att det är så mycket saker överallt. Den här var också jättetung.
se om jag ens kommer ut här. Oh shit, kom fritt. En flyttkartong också, så att jag kan packa ner lite saker. Gustav är rädd för de här lådorna. Va? Och var det läskigt? De låter så mycket, Gustav. De låter så mycket. De är inte farliga, vet du. Så där, nu är lådorna uppe, vilket är bra. Här är andra flyttlådan som jag kan packa ner annat i. Jag måste faktiskt sätta mig nu och redigera gårdagens vlogg, för att den har inte kommit upp än och jag har inte redigerat den. Och klockan är, vad är den? Klockan är 5. Så jag måste sätta mig och redigera den. Men jag tänkte att vi hörs senare ikväll, så ska jag gå igenom de här flyttlådorna och se om det är någonting jag ska spara eller slänga. Kanske ta med nu i min flytt. Och sen så om vi hinner, jag är inte helt säker, för klockan kommer säkert bli ganska mycket när det väl är dags, för det tar som sagt 3-4 timmar att redigera vloggen. Så kanske hinner vi att packa lite saker redan ikväll. Annars får det bli imorgon eller någonting. Men så jag ska sätta mig och redigera nu, så hörs vi igen snart. I'm sorry, men jag kommer inte hinna packa upp de här lådorna idag. Eller börja packa ikväll. För att klockan är nu... Oh shit, den är 20:11 och jag ska upp imorgon och jobba på hunddagiset. Så därför måste jag gå och lägga mig nu, för jag ska upp klockan 5. Jag ska försöka imorgon i alla fall, när jag kommer hem från hunddagiset, så ska jag försöka packa upp lite lådor och se vad som finns i dem. Och typ se om det är någonting jag ska spara eller ta med mig. Och sen så ska vi försöka att packa ner lite saker i alla fall. Jag tänkte typ packa ner sånt som jag inte använder just nu. Och ja, jag kommer absolut göra en massa flyttvloggar när det väl... gäller, när vi ska flytta och allt sånt här. Så det kan ni jättegärna se fram emot. Se till att prenumerera om du inte redan är en del av Murderous Army. Så hörs vi igen imorgon. Bye!